Emma Molin sveper i en ljusrosa fluffig kappa in på Café Rival vid Mariatorget i Stockholm och beställer bovetegröt. En man i 30-årsåldern kommer fram och berömmer henne för den senaste groteska föreställningen. Annars är det vanligare att barn känner igen mig från Mysteriet på Greveholm eller Livet i Bokstavslandet och vill ta selfies. Det var en pojke häromdagen som inte hade med sig telefon, så han bad mig ta en bild på oss två med min telefon, säger Emma Molin med ett skratt. I fjol ledde du Grammisgalan, sommarpratade, var konferenser vid Göteborgs filmfestival och vann tillsammans med Grotesco. TV-priset Guldrosen för Flyktingkrisen, en musikal. Hur gick det till när du bestämdes att du nu även ska programleda Guldbaggegalan? Anders G. Karlsson som är exekutiv producent för Guldbaggegalan hörde av sig i våras. Vi har jobbat tillsammans förut för SVT med något som heter Brevfilmen. Jag tänkte vara kul, det är klart att jag ska leda galan, haha. Haft galet många projekt de senaste året. Det var många uppdrag som du visste om i våras men inte fick säga någonting om. Ja, det senaste året har varit helt galet. I våras skrev jag manus till Surfarna som gick på ur, samtidigt som jag var uppe i Björkliden i två vändor och spelade in andra åket mot min man Jakob Zetterberg. Sedan var jag med Grotesco i New York och därefter drog arbetet med att skriva sommarprogrammet igång. I höstas skrev jag varje vecka manus till Idol. Och så var jag med i urproduktionen Arkeologens dotter som är en uppföljare till Geografens testamente. Just ja, jag var med och utvecklade manus till en annan humorserie som ska gå på Kanal 5 i vår också. Och så har jag ett projekt ihop med Petra Marklund.